En lite blåsig aprildag och inte särskilt varm. Står jag här nu på vedbacken och har en tanke på att försöka få igång min kap. Alltså april är ju, som jag tidigare vid något tillfälle har sagt, den tid då det är man tar hand om veden. Och det är helt enkelt så att den ska hinna torka innan hösten och vintern. Och jag har en tidigare video som visar lite grann hur jag hanterar ved. Den hittar du här. Men nu ska jag faktiskt också reparera en sak som vi har haft problem med. Och det är just den här vedkapen. Den fungerade bra till dess den började gå på 2 faser bara. Och då kan det vara olika sorters fel. Det kan vara motorn som har lagt av. Det kan också vara påslaget. Det som ligger här. Som jag har lossat från kapen. Och det kan vara det som har gått sönder. Och det är klart att då försöker man ju fundera lite grann, vad är det som kan vara fel? Ja, jag har chansat lite grann på att det skulle kunna vara påslaget. Och därför har jag skaffat ett nytt påslag som finns här. Och nu är det dags att montera in det och testa och se, var det verkligen det som var felet? Så att första momentet, hämta verktyg. Montera in det nya påslaget. Ja, vi ska börja med att lossa den gamla kabeln. Vilket ju kan förefalla lätt. Men det är inte lätt. Det har rostat ganska ordentligt. Men där har vi den. Vi kan sätta den. Vi sätter fast den lite grann i muttern. Så. Då ska vi öppna. Och det är ju inte lätt. Då får jag faktiskt ligga ner för att kunna komma åt. Ja, vi lägger den där så länge. Nu ska vi göra i ordning. För ja, det. Som tur var det bara 2 skruvar här. Så där. Det var en skruv. Då tar vi nästa skruv. Kanske man inte behöver ta loss. Man kan vika åt sidan bara. Ja, men titta. Så förnämligt. Här har vi alltihop vi behöver. Men det såg rostigt ut här. Och kan lossa på jordkabeln direkt.
Nej, det var inte så lätt. Där kom den. Så där ja. Okej. Då får vi hämta mer verktyg. Det var nämligen muttrar som håller de 3 faserna. Jag får ta och förbereda de här på inkoppling. Aha, det är nolla också. Ja. Men det var ju kul. Det var ju kul. Då kanske vi ska göra som det var gjort tidigare. Lite ordentligt. Ja, den var lite stor. Jo. Då har jag upptäckt ett fel. Ena fasen är dåligt åtskruvad. Jag tror att det kan vara klokt att börja med att dra åt den först innan man gör någon ytterligare åtgärd. Ja, men då ska vi prova. Dra åt den där. Vi börjar väl med det. Jaha. Hur det kan ha gått till. Man kan ju undra. Jaha. Där ser man vad man kan komma på. Ena fasen var i princip lös. Och det kan ju ha varit så enkelt att det inte blev riktigt kontakt. Och därför fick jag det här fasfelet. Så nu provar jag innan vi gör någon ytterligare åtgärd. Så ska jag sätta tillbaka jordkabeln igen och se om det blir någon skillnad.
kan vi lägga påslaget här nere till exempel tills vidare. Ja, vad kommer att ske nu? Jo, nu ska jag prova att starta. Jag kopplar inte in bättre än så där, bara för att göra en liten test. Kabeln står inte riktigt så bra, men jag tror att vi kan göra en test i alla fall. Nästa steg, testa. Ja, jag har anslutit kraftkabeln och nu ska vi prova, se vad som händer. Det funkar suveränt bra. Då är det dags att förklara vad jag har gjort och vad felet var. När jag öppnade kontaktdosan på motorn så visade det sig att en fas satt väldigt löst. Och tydligen så kan det vara tillräckligt för att den inte ska gå på alla faser. Inte särskilt svårt att förstå egentligen. Så att vad som händer nu, det är att jag skruvar ihop alltihop igen. Precis som det ska vara. Vi rullar fram kabeln på plats och fortsätter med vedkörningen som det var tänkt från början. Då kan man ju säga möjligen det att det här var ett onödigt inköp. Men å andra sidan, det här är ju en sån här typisk reservdel som aldrig är särskilt dumt att ha hemma. Så att vi lägger den på hyllan så länge, så får vi se om den behövs lite längre fram i något annat sammanhang. Ja, det höll ju verkligen kalkontuppen med på, det kanske ni hörde. Ja, men då ska vi ta och återställa allting som det var. Och kanske förbättra något också. Det sitter en, ja vad ska man kalla det för, bussning kanske. Som har att göra täta där sladden går in i anslutningen till motorn. Och det har spruckit. Och jag tänkte att det är inte så lätt att laga sådana där saker. Men vi kan börja med att prova med ett buntband. Får vi se om det håller. Vi sätter dit 2 för säkerhets skull. Ska vi försöka dra åt dem där också lite grann. Så där. Nu är det ju inte självklart att jag får att kunna gänga på den där delen. Det får vi se hur det går.
Då ska alltså denna del gängas på. Vi får prova och se hur det går. För att täta då förstås. Ja. Ja, det gick ju jättebra. Då ska vi bara skruva åt det där också. Jag tror den bästa mejseln hade jag på mig. Nu känns det här sitta ganska bra faktiskt. Fast inte riktigt där. Vi får dra lite mer. Så. Nu känns det bra. Okej. Återstår att skruva fast locket ordentligt. Då är frågan om jag måste lägga mig kanske. För att komma åt. Vi ska se. Ja. Ja, sådär. Oh. Så. Oh. Ja. Oh. Så. I plaståtervinningen, givetvis. Ja, men då är det väl inte så mycket kvar att göra bortsett från att få den här kabeln att ligga någorlunda vettigt till. Påslaget sitter ju fästat på detta vis på en liten plåtvinkel. Jag tror att det kan vara läge att göra ett litet
sätta ett buntband här också. Vad hände ju 3? Ja, det som återstår är alltså att fästa den här kabeln som går in till motorn på något klokt sätt här möjligen. Buntbandet är hämtat. Och nu ska vi fästa det här. Och det sitter en justerskruv. Ja, nu går inte det att se, men jag kan berätta. Det sitter en justerskruv här som justerar remspänningen till trissan. Och ja, det är klart man skulle kunna fästa det runt själva axeln också. Kanske vore klokare. Men då har jag för kort buntband, antar jag. Ja, givetvis. Ja. Å andra sidan. Nej, jag tror vi tar det runt den här så länge. Hoppas. Nu har jag faktiskt inte särskilt grovt. Jag kan ju visa på högen. Den ligger där. Och det ser man ju att det är inte särskilt grova träd. Ja, det här gick ju betydligt bättre än vad jag hade vågat hoppas. Ibland är det ju så att svåra problem, eller till synes svåra problem, har en hyfsat enkel lösning. Och det får man väl säga att det hade i det här fallet. Det var alltså en dåligt åtdragen fasskruv som spökade. Och det är klart, det är inte så lätt att veta innan man har undersökt ordentligt. Nu kanske någon hävdar, varför kollar du inte det innan du beställde ett nytt påslag? En klok fundering må hända. Men då ska jag säga det också att ett påslag är aldrig fel att ha hemma i sådana här sammanhang. För jag har alltså ett antal trefasmaskiner och man vet aldrig när det börjar fallera och att man behöver ett sådant. Så det kan vara bra att ha på hyllan. Men i alla fall, det var ju kul att det gick att ordna på ett någorlunda hyfsat och lätt sätt. Och jag säger väl som jag alltid brukar. Tack för att du tittat. Det gläder mig om du vill prenumerera på mina videos. Och vi ses igen snart på nästa video. Hej hej!